Den vanligaste spårvidden i världen är 1435 mm. Men varför ett så udda nummer och inte 1400 mm? Standarden för tåg har sitt ursprung i England, men även i imperiska mått eller engelska mått så är spårvidden udda 4 fot och 8,5 tum. Tågen ärvde sin spårvidd från hästdragna spårvagnar, så varför använde hästdragna spårvagnar 1435 mm då? Jo, de hästdragna spårvagnarna de byggdes i samma verkstäder och med samma verktyg som tidigare hade byggt hästroskor, och de fick sina mått härifrån. Faktum var att man provade att bygga andra hjulbredder på droskorna, men märkte att andra hjulbredder oftare skakade sönder på de gamla landsvägarna. De äldre stenbelagda landsvägarna hade nämligen kvar gamla nötta hjulspår där bredden var ungefär 1435 mm. Landsvägarna i sin tur de byggdes av romarna. De byggde landsvägar runt om Europa för sina arméer, och vissa av dem används sedan dess. Det var nämligen romarnas krigsvagnar som började byggas i den här hjulbredden, och alla andra arméer hade följt efter för att inte vagnarna skulle skaka sönder. Och vagnarna, de var anpassade för att precis passa 2 hästrumpor i bredd. Så på grund av bredden på 2 hästars rumpor så kör nästan hela världen idag sina tåg med samma spårvidd.